ett mot tre här. När Tyrkan driver bollen och får göra det ganska ostört. Skjuter då. Och det är mål. Oj, oj, oj. Det är mål. Elio Tyrkan gör 1-0. Den där är en jättedålig passning in. Renmark och det är mål. Andersson Ponziano utnyttjade det där misstaget. Tänk till Kristoffer Alp som är iskall där. Väntar in. Kommer in och det är Ibrahim som skjuter. Täcker och gör. Florén och det är mål. Det är mål. Det är Renmark. Ja, det kommer perfekt. Det är mål. Det är mål. Och det är Linus Jansson som är mål. Ibrahim driver in där. Gör det där bra. Och det där är straff. Det är straff. Där kommer signalen. Och det är mål. Det är mål. Och då har vi 3-2.